Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. På 151 dagar. Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden! Who would believe this? Sweden! God dag, kära vänner och fiender. Varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen, idag med nummer 263 och dagens datum måndag 2 september 2024. Jag heter som vanligt Maria Selander och som vanligt vid min sida den fantastiska Ingrid Carlqvist. Hallå kära Maria och hallå alla tittare och lyssnare. Hoppas ni ska få en trevlig och underhållande och informativ dryg timme tillsammans med oss. Idag Ingrid har vi ju huvudrubriken Vänsterfascisterna. Vad är det för tre typer vi ser på Daniels bild, tro? Ja, det är tre vänsterpolitiker och det är ju naturligtvis partiledaren själv, Nooshi Dadgostar. Och i mitten ser ni den här vänsterpartiledaren från Angered i Göteborg med sitt självtillfogade lilla märke i pannan efter handgemänget med Joakim Lamotte. Han hade nämligen inte det märket direkt efter incidenten, för de hade ju demonstration så det såg mig. Så där har han ju gått hem och gjort för att bevisa att det var han som blev misshandlad. Och sen längst till höger så är det ju en figur som ni antagligen aldrig har sett och aldrig har hört talas om ni inte bor i Landskrona. För där är han vänsterpartistisk kommunfullmäktige ledamot. Han heter Ali Hodros och han har blivit påkommen med grov antisemitism. Det ska vi prata om. Det är ju därför programmet heter Vänsterfascisterna. För det är ju det de är. Det är de, och inte minst i så mått att de tycker att våld är en fullt legitim och berättigad politisk metod som man med fördel kan bruka mot sina meningsmotståndare. Och så ska vi då prata om Tommy Robinsons öde. Ingrid, Tommy Robinson, ni vet den brittiska, ska vi säga, medborgarjournalisten, aktivisten, frihetskämpen. Han har varit med igen hos Jordan Peterson och pratat lite grann om vad ska hända nu. Du och jag tyckte ju att han kunde kanske söka asyl i Ungern eller så. Men det tänker han inte göra. Nej. Nej, det är lite otäckt att tänka på, men vi ska prata om det och visa ett klipp för er. Och så ska vi också prata idag om Tyskland. Det händer lite saker i Tyskland. Det har precis varit delstatsval på ett par ställen med lite blandat resultat. AfD går kraftigt framåt, även om det inte är så mycket som man hade kunnat önska. Men det är även så här att det händer lite saker rent mer allmänt politiskt i form av utspel. Och sådär, polisfacket har nu gått ut och sagt att ja, självklart är islam det största problemet vi har här i Tyskland. Det går inte längre detta. Så att det är anmärkningsvärt. Men innan vi kommer dit hän så ska vi prata om Tommy Robinson. Ni vet, Jordan Peterson intervjuade, och hans fru Tammy, de intervjuade ju Tommy redan för, när var det? Det var några månader sedan nu, va? Ja. Och nu har de gjort det igen för att följa upp det, och hur går det och vad händer och så vidare. Och i det här klippet som vi ska se nu så frågar väl Jordan Peterson ungefär hur ser framtiden ut för dig? Och jag ska bara säga det också innan vi tittar på det, att den är
att intervjun gjordes för ett par veckor sedan, men den släpptes här om dagen. Och också tala om att den första intervjun de gjorde med honom åkte ju på en sån varning som du och jag fick för ett gammalt Tommy-program, att man kan inte kommentera, man kan inte gilla, och det så att de trycker, försöker trycka bort även en sån stor person som Jordan Peterson. Och med det i åtanke så vill vi fortsatt uppmana er att prenumerera på vår kanal, YouTube-kanal Hopp för Sverige, och stötta oss. Det är helt gratis, och även tummar upp, kommentarer och sådär, för att ju större kanalen blir, desto mer skydd får man ju. Alltså, så är det ju. Alltså, det är ju lättare för dem att trycka undan små skitkanaler. Så gör gärna det, kära vänner. Men nu kollar vi på Tommy Robinson. But yeah, what is the danger for me? The danger for me personally is I ain't gonna back down. It's simple. And that doesn't mean I'm not scared. I'm scared now. I'm terrified of, I have felt under attack at times. I've never felt what I felt for the last 2 weeks. Never. I've never ever felt this. I have got it coming from every angle, from everywhere. What does that do to me? Does it make me cower? No, it makes me come out fighting. And it makes me come out fighting in the sense that I'm willing to be the sacrificial lamb for you. Yeah, I'm willing to. And you better believe it to the establishment. If you think putting me in jail and getting me killed is going to solve your problems, you're going to spark the revolution like you cannot imagine. And I'm willing to be in that position. So I keep putting myself in the way, saying, go on then. What are you going to do? Because I'm not going to back down on the sense. And why am I not going to back down? Because I wholeheartedly, Jordan, Tammy, to anyone watching, I wholeheartedly believe our country is at stake. The future safety of our children is at stake. We're supposed to shut up and remain silent whilst we're replaced, whilst hostile communities are brought into our nation, whilst our rights and freedoms are taken. If you know how after the last 7 days you can't see our rights and freedoms are being taken, well, we're not going to remain silent while they take them. And I'm going to scream it from the hilltop. So what faults do I have? That's my fault. My fault is that I should have backed down a long time ago. I should remain silent. Probably anyone reviewing this may say I come across as aggressive. I'm passionate, and I'm passionate because I've had every thought and every worry going through my mind for the last 2 weeks as I watched the entire establishment's media, government, politicians lie about me. But I also know there's an army of people watching this who have seen their lies. So there's people that you think you can just silence me. It's not going to work. You're going to martyr me. And I'm not going to back down. And you know what? You're going to create 1,000 Tommy Robinsons. You've already done that with your actions over the last 7 days. They've already done that. So there is no winning for them at this current situation. People are awake. People aren't backing down. Our fight for freedom our fight and love for freedom will outweigh your want for tyranny. And right now we're facing tyrannical forces, tyrannical forces that wish to enslave us and take our speech, something that's our God-given right. You're not taking it, not without a fight. So people are, and what does that fight assume? I'm not calling for people to commit violence. I never have. What I'm saying is we will use our platform, we will awaken people, and whatever move they make next, whether it's been my imprisonment, you see, putting people in prison for 30 months for saying something on Facebook, you're actually doing our job. Our cause to awaken people, you're helping with it. So each time they try to crush it, you're actually creating more people, and they think that they can scare people into silence. And as I said, I stood in Trafalgar Square and said to the establishment, what you're witnessing now is the British spirit. Do you see what they've done since that day is try to break that British spirit. I don't think they'll be successful. And the reason they need to censor this video you're watching now, they need to censor it because it has the ability to awaken more people. It has the ability to inspire more people. And they know that. They know that, which is why they must have total control. You're going to go back to the UK, you said, if I got this right, near the end of October to face the music. That's the plan. And in the meantime, I presume your strategy so far has been certainly not to involve yourself in the demonstrations and so forth that have been occurring in the UK over the last few weeks, except you also said that you were correcting certain misapprehensions about what's been said about you and also the information that's been spread around. So your plan is to stay out of to let the events unfold as they will, but that you're going to go back to the UK and face the music. That's the plan. My plan is, my documentary is currently on 44 million views. By the time they get me in jail, it'll be on 100 million. So by all means, send me to jail. You'll put more eyes on that film than I could ever dream of. People need to realize the weaponization of the court system against the people. It's not right. It's not right. And people need to know what they're doing and how they're silencing dissident voices across the West.
They need to understand it. If we're going to stop it, people need to understand it. If Donald Trump gets elected, he needs to break this. Okay, the weaponization of the courts, the unfair judiciary. Do you know, I'll watch what I say when I get into court before the judge. Have you watched the film, Your Honor? If you have watched the film and I'm still sat here facing prosecution, you're corrupt as well. Because that film categorically proves all I've done was report the truth. In what sane, freedom-loving world are we standing in where someone faces 2 years for reporting the truth? Do we believe in the journalism or not? Do we believe in freedom of the press or not? The problem is so many journalists don't believe in it. They believe in activism. They're activists, not journalists. Kan du berätta snabbt, Inga, den här filmen han pratar om, vad är det för någonting? Ja, det är ju det han ska inför rätta för att det var ju så att det var ju ett väldigt uppmärksammat bråk på en skola med en syrisk invandrare som påstås har blivit utsatt för waterboarding. Någon hällde lite vatten i huvudet på honom och det blev stor kalabalik och han var mobbad, han var syrisk flykting och så. Och Tommy kände väl någonstans på sig att det här nog inte riktigt stämde och han nåddes ju av en massa prat om att det inte stämde. Så han åkte ju dit och började fråga folk och då blev han ju, han blev förbjuden att rota i detta. Men det struntade ju han i. Så det är ett par år sedan han gjorde den här filmen som heter Silenced, alltså tystad. Och det handlar om hur han söker upp lärare, rektorn på skolan. Alla blev köpta för att hålla tyst och de erkänner det för Tommy. Han har ju dold kamera men de säger ju det trots allt. Så att det som filmen bevisar, och det är ju att han har ju haft rätt hela tiden. De har ju medvetet tystat ner den här för att alla skulle fortsätta tro att det var de brittiska barnen. Och det var inte bara det, alltså han hade ju varit fruktansvärd, den här killen. Han hade ju slagit ner tjejer och allt möjligt. Han var en riktig mobbare, ett svin. Och sen bestämde sig Tommy efter den här 29 juli eller 27 juli demonstrationen och det var 100 000 personer på Trafalgar Square, så bestämde han sig för att publicera den här filmen och strunta i det förbud. Och sagt, om du publicerar den så får du 2 års fängelse. Och då tänkte han så här, nu får du bära eller brista, nu ska folk få veta att jag har inte ljugit varken om detta eller om något annat. Och så åkte han på semester och så vet ni allt som hände, att tidningarna avslöjade var han var och så nu. Men han har något datum satt i slutet av oktober. Och nu är det ju så att tack vare att Elon Musk släppte in Tommy på Twitter, X, så han har ju lagt den högst upp som en sån pinnad tweet. Filmen ligger där. Och sist jag kollade tror jag det var 43 miljoner eller någonting som har sett den. Och jag har sett i flera intervjuer att han vädjar till Elon Musk att han ska dela filmen. För då kan han komma upp i 100 miljoner. Så hur ska de kunna döma honom när filmen i sig bevisar att han inte har gjort något fel? Det är det som är hans, det är det han hoppas på. Att de ska inte våga döma honom därför att hela Storbritannien och halva världen vet att han inte har gjort något fel. Men som vi vet så är det inte alltid så det går till, att någonting är sant och att det är relevant och så vidare. Det behöver inte betyda att man får lov att säga det bara för det, Ingrid. Nej. Vad behöver vi mer veta om situationen i Storbritannien då, tycker du? Jo, jag tycker att vi ska veta att, för jag beklagade mig för fåglarna och sa, alltså mina hemliga källor inom underrättelse- och säkerhetsvärlden, att det här kommer, alltså Storbritannien går ju mot fullständigt totalitärt tillstånd. Nja, sa fågeln, nja, han lär inte få det så lätt, den här Keir Starmer, Keir Stalin som vissa kallar honom. Ja, just det. Ja, det är bra också. Den nya premiärministern, han har inte suttit mer än 2 månader och det är ju redan liksom kalabalik i hela landet och en massa människor som har. Och vad är det då som han har, varför tror fåglarna att han snart kommer få stora problem? Ja, dels har det ju kommit fram det här att han har ett riktigt kommunistiskt förflutet. Det har ju du och jag pratat om innan, att vara med i en sån vänsterorganisation för jurister. Men nu kan vi läsa i Samnytt att om hans mörka förflutna som kommunist, revolutionär kommunist. Frihetsnytt är det väl, Ingrid? Nu måste vi kredda korrekt. Förlåt. Ja. Frihetsnytt.
Ja, och de skriver då att redan som 16-åring var han aktiv i Labour Party Young Socialist, och det var en kommunistisk militant ungdomsrörelse som växte explosionsartat under 80-talet och hade som mest 581 grupperingar i landet. Och dessutom så var han tydligen på någon resa till Tjeckoslovakien där han gick i någon kommunistskola, kommunistläger eller någonting sånt. Okej, så det han är. Ja, jag ska bara säga att han är en klassisk kommunistisk entrist. Och vi har ju pratat om det här att han var trotskist. Och du berättade ju det att det är lite av deras specialitet, just det här med entrism, att de infiltrerar Socialdemokraterna, framför allt är det väl då. Men även så, han Kristoffer Lundberg, det var ju Hyresgästföreningen och det är lite allt möjligt. Men sen är det också så, förstår du, att Keir Starmer var ju riksåklagare under många år. Och nu har det då kommit fram, det här är från i juli, från The Grey Zone, att nu vill folk igen titta på det här. Varför skyddade han den kände pedofilen Jimmy Savile? Jag vet inte om ni omedelbart kommer ihåg vem han var. Han är död nu. Men han var en jättestor BBC-figur. Han hade barnprogram. Han åkte runt på sjukhus och liksom underhöll cancersjuka barn. Och han var så älskad. Men det fanns hela tiden rykten om att han gjorde detta för att han var pedofil och att han utnyttjade de här barnen. Men vad han var skyddad av, han var kompis med kungafamiljen och han hade BBC-program och allt det där. Och nu visar det sig, de skriver så här, när Storbritanniens nya MI6 kopplade, det är ju en av säkerhetstjänsterna, MI6, när denna MI6 kopplade premiärminister tar över, så kommer frågorna om varför viktiga rapporter om Jimmy Savile försvann under hans ledning. Så jag får inte riktigt ut hela historien från frågorna, men jag drar slutsatsen att Keir Starmer, MI6, har någonting på honom. Och de ville av för mig helt okänd anledning inte att Jimmy Savile-historien skulle explodera. Så de tvingade honom som riksåklagare att inte undersöka Jimmy Savile-fallet och att alla hans offer därmed inte fick någon upprättelse. Det är en sak som kan bli lite jobbig för honom. Sen så är det ju så att den brittiska ekonomin är mycket svajig. De har stort budgetunderskott, 22 biljoner pund. Jag vet inte om det verkligen är biljoner eller om det är miljarder, men det är i alla fall väldigt mycket pengar. Hög arbetslöshet och sådär. Och så det här med att man har dragit in bidrag till fattigpensionärerna. De har ju fått sånt här vintervärmebidrag. Nej, det är slut på det nu. Låt dem ligga och frysa ihjäl. De skiter vi väl i. Och därför överväger man nu stora skattehöjningar och höjd pensionsålder och sådär. Sjukvården, NHS, den är tydligen in tatters. Den är väldigt nedsliten och det kommer att kosta massor. Även försvaret behöver ny utrustning. Och så är det ju migrantfrågan. Hur ska man få stopp på flödet av migranter? Och så vidare och så vidare. Ett litet axplock av de problem som Keir Starmer måste hantera nu. Ja, och det som nu de här upploppen och demonstrationerna och det har ju lugnat ner sig lite grann tillfälligt. Men det här kommer ju inte gå att trycka undan i längden. Därför att det enda Starmer-regeringen har gjort, det är ju att försöka sätta plåster över på symptomen, om man säger så. Alltså hindra folk från att tala, säga vad de tycker och protestera och reagera. Men problemen som sådana försvinner ju inte bara för det. Och speciellt inte då när migrantflödet fortsätter. De gör sådana helt sjuka grejer i Storbritannien. De sätter migranter, alltså det är ännu värre än i Sverige. De sätter migranter på typ så här femstjärniga hotell. De sitter i olika kommuner och säger ja, vi måste hålla 5 000 platser öppna här. Fall det dyker upp några migranter. Ja, men ni kan inte ha 5 000 platser stående tomma. Jo, men det måste vi ha. Vi måste ha, alltså vansinnet är
överträffar nästan skulle jag säga Sverige 2015-16 ja. Under den. Ja, det gör det. Det gör det, för då här var det inga lyxhotell som erbjuds i alla fall. Och det är inte bara det att de får bo på lyxhotell, de får ju fick pengar och de får gratis mat och sjukvård och allt vad det är. Och jag sa till föräldrarna, men det är väl inga problem att få stopp på det. Om man verkligen vill, det är ju bara att säga nej, ni kommer inte in i landet och skicka tillbaka båtarna och sluta ge dem hotellvistelser och pengar och sånt. Ja, men de är tydligen fortfarande besatta, trots att de har gått ur EU så är de besatta utav EU-konventioner och man måste vara god och sådär. Det är helt galet. Jag lider verkligen med britterna och jag tror att Tommy har helt rätt i att de är på bristningsgränsen och allt det som den här regeringen gör, det de tror, som han sa, att de kommer att knäcka den här brittiska andan, då tvärtom så göder de den. Det tror jag också, faktiskt. Och då glider vi osökt över på vad som händer i Tyskland. För de arma människorna har ju ända sedan andra världskriget varit, vad ska vi säga, väldigt plågade av Hitler och det som hände i andra världskriget, att man hade startat två världskrig, vilket de ju faktiskt gjorde och sådär. Men det är klart att nu levande människor har ju ingen skuld i det, givetvis. Men, och det, framförallt tror jag efter Tysklands enande, så gled det över i någon slags konstig gränspsykos. Där de hela tiden skulle bevisa att de var godast i världen. De var inte bara bra och hade tagit avstånd från nazismen och så, utan de var verkligen, kom alla, vi ska ta här, wir schaffen das, sa Angela Merkel, alltså vi fixar det, vi fixar vad som helst, ta in miljoner, ge dem allt. Men som du vet, Ingrid, så kommer ju verkligheten alltid att knacka på dörren till slut, och nu är vi kanske där även i Tyskland, eller vad tror du? Jag tror det, jag ska bara säga en sak om det där med tyskarna och deras kollektiva skuldkänslor. Att eftersom de utsatte judarna för detta, pekade ut en grupp, så var det i deras huvud som att det misstaget får vi inte göra igen. Det kan inte vara något, för alla som kommer hit, de kommer att vara jättesnälla och de kommer att bli tyskar så fort de sätter foten på. Alltså så, att de kunde inte ens släppa fram minsta lilla tanke på att vad kommer att hända med vårt land om vi tar in flera miljoner muslimer? Nej, för då var de nazister igen. Totalt kognitivt felslut som ibland händer just när folk förväxlar äpplen och päron. För att det är liksom inte alls samma sak att säga att islam är en totalitär ideologi och så vidare. Och de här människorna kommer från långt bort i stan. Ingrid, medan de tyska judarna var fullt assimilerade och integrerade, så det går inte att jämföra på något enda plan. Nej. Men det som händer nu då, det är att för det första kan vi ju rapportera den glädjande nyheten, vi kan ta det först, att häromdagen så skickade tyskarna faktiskt hem 28 sådana här kriminella afghaner. Det har ju varit så tidigare, för första gången sedan talibanernas maktövertagande 2021 har Tyskland genomfört en utvisning till Afghanistan. 28 afghanska medborgare återvände till Kabul på fredagsmorgonen. Det var då ett chartrat flygplan som flög direkt från Leipzig till Kabul med de här. De här människorna, de fick 1000 euro i fickpengar. Det är inte så mycket, det är 10 000 ungefär, lite drygt. Och deras inrikesminister säger att Tyskland mycket snart kommer att genomföra utvisningar även fler till Afghanistan och även till Syrien. Och hon har aviserat ett stort återvändande och utvisningspaket. Ja, hur ska man tolka detta då? Jag tolkar det som att de har ju haft väldigt många sådana här blodiga terrordåd där helt vanliga civila tyskar har rökt. Och vi har ju en annan problematik, det här med gängskjutningarna som ibland drabbar helt oskyldiga, men de är ju inte måltavlorna, de är oskyldiga, utan det är ju sådana som de tycker att de har konflikter med och så. Men de har ju haft väldigt många sådana nu då senast för någon vecka sedan på någon festival i Solingen. Och jag tror...
Och då kan man ju inte fortsätta ha så många människor som redan, här är ju redan, som redan är dömda för terrorbrott och annan hemsk kriminalitet. Då kan man ju inte bara fortsätta ha dem kvar och säga, ja det är sånt man får räkna med. Lite svinn får man räkna med liksom. Så att jag tror att de har känt sig väldigt pressade av detta. Men det jag hoppas på är att det sätter igång en kedjereaktion. Så att även till exempel Sverige kan börja utvisa alla utvisningsdömda afghaner och syrier och vad det nu är för någonting. Så att där, jag hoppas vi att folk tar efter detta. Det visar, dels har det väl varit att Syrien har ju inte varit krig på hur många år som helst nu. Och det är ju inte krig i Afghanistan heller för den delen. Det är bara att de har talibanerna, talibanstyre. Men att man kan allt man vill, bara man vill vad man kan. Det räckte med telefonsamtal till talibanerna. Hej! Kan vi komma, för de har ju naturligtvis någon slags deal här med dem, att om ni tar emot dem här, så om det handlar om bistånd eller vad nu kan handla om, det går att göra det med afghaner, syrier, irakier, vad det nu är för länder, om bara viljan finns. Ja, så att det ser vi svart på vitt här. Men kan du inte berätta om det här med polisfacket nu då, och varför det är en sån stor grej? Och nu är det sannolikt som vi läser ur. Sannolikt. Och det är ordförande för ett polisfack som pekar ut islam som det största hotet. Det börjar säga, efter den senaste blodiga muslimska terrordådet på tysk mark där 3 personer mördades och 8 skadades, har många tyskar fått nog och den politiska oppositionen kräver ett invandringsstopp. Nu pekar ordförande för det tyska polisfacket ut invandring och islam som de största hoten mot säkerheten i landet och konstaterar att det inte medfört något positivt överhuvudtaget. Det är ju mycket välkomna ord, och att liksom polisernas fackförbundsordförande säger detta, jag tror det är rätt stort ändå. Det tror jag också. Ska vi kolla på ett jättekort klipp när han säger ungefär detta? Och det gör han på tyska, men det finns engelsk textremsa. Ja, unser Land hat sich verändert und nichts daran ist positiv. Deutschland ist kein sicheres Land mehr. Wir haben ein massives Problem mit dem Tatmittel Messer. Die Migrationskrise ist in allererster Linie eine Kriminalitätskrise. Und die größte Gefahr für Leib und Leben der in Deutschland lebenden Menschen geht ganz klar von Islamisten aus. Diese Realität gilt es nicht mehr zu ignorieren und nicht mehr zu tabuisieren. Jetzt gilt es, die Realität anzuerkennen und klare Maßnahmen im rechtsstaatlichen Kampf eben genau gegen diesen sicherheitspolitischen Wahnsinn umzusetzen. Han säger det att migrationskrisen är egentligen en kriminalitetskris. Och det är ju inte så konstigt. Men jag menar, om vi nu släpper allt det där, inte alla, och nej det är inte alla. Men för det första så kommer de här människorna från väldigt våldsamma kulturer. Och det är ingenting man bara slänger av sig för att man landar här. Och så bor de ju med sina egna och blir egentligen aldrig en del av Sverige. Och då blir de ännu mer hatiska mot oss. Och att islam i sig innehåller så mycket våld. Att Allah, han har ju för övrigt ingenting med Gud att göra. Han är Guds fiende, Satan. Han kräver ju hemska saker av muslimerna. Och de går omkring hela sina liv och är livrädda för att de ska komma till helvetet. Så att det är liksom... Det finns de som är undantagen och som liksom verkligen, som kanske till och med flytt från islam för att de inte ville vara muslimer längre. Så tänker de att Sverige ska skydda dem då, och det gör vi ju då inte. För här har ju politikerna hela tiden samarbetat med och gett pengar till de mest hårdföra islamiska organisationerna. Och då kanske vi ska ta det här med Ebba Busch med en gång när du nu ändå nämner det. Ja. Därför att Ebba gjorde ju ett utspel här för några dagar sedan. Och vi ska kolla på klipp på vad hon faktiskt sa. Och det har ju fått, man vet att, som jag sa till henne, man vet att hon är over the target när sådana som Anders Lindberg och Bidan Osman och alla sådana här vänstermänniskor går totalt bärsärkagång på
Twitter framförallt, och påstår att Ebba tycker att vi ska förbjuda islam. Nu är väl du och jag lite inne på att det kanske vi ska, men det är inte det hon säger här. Nej, inte alls. Ska vi lyssna på vad hon säger? Jag tycker vi kan tala klarspråk om att inte minst i den svenska debatten, men också i Europa, så har man varit feg inför att kritisera avarterna av islam. Och det är ju det som har gjort att vi idag har svenska muslimer som förtvivlat frågar: vad gör ni med Sverige? Ni är på väg att förstöra Sverige. Vi möter nu förtryck från islam som vi flydde från i våra gamla hemländer. Det tvingas nu våra döttrar möta här när de blir kontrollerade, förtryckta utav en totalitär form av islam som inte hör hemma i Sverige. Där måste vi klara av att sida upp kroka arm med de svenska muslimer som inte vill se den totalitära islam och som vi nu sviker när vi inte vågar se att vi har ett större problem med den här formen av extremism inom islam, och den måste vi nu börja trycka tillbaka, annars kommer Europa och Sverige gå förlorat. Ja, med tanke på att hon är politiker och leder Kristdemokraterna så kan hon nog inte gå längre än så här. Men jag tycker det ändå är bra, även om, som jag sa till dig innan, att det är en pytteliten minoritet den hon talar om, de som ringer till Ebba och säger att ni håller på att förstöra Sverige och våra döttrar blir kontrollerade och så. Men det är bra, därför att hon pekar på det, att det finns ju faktiskt de som har flytt från islam som inte vill leva under hederskultur. Sen så kan ju vi tycka att jaha, men alla vi svenskar då, ska vi stå ut med det? Är det bara andra muslimer, sekulära muslimer eller ex-muslimer du bryr dig om? Men man får ju som politiker balansera vad man kan och inte kan säga. Och det här, för att vara en svensk riksdagspolitiker som inte är sverigedemokrat, så är det här mycket vasst. Det tycker jag. Det tycker jag. Hon har ju helt rätt i sak. Men då har folk citerat henne helt ur kontext, och de påstår alltså att det hon säger här är vi ska förbjuda islam, eller vi ska förhindra muslimer från att utöva sin religion och någonting sådär. Varför tar de åt sig? Varför tar människor åt sig som inte är extremister? Extremister. För det är ju det hon pratar om. Vi vill bara gå på vad hon faktiskt säger här. Mm. Så säger hon avarter av islam. Islamism. Extrema former av islam. Nu tycker du att det är en stor del av islam. Men skit i det nu liksom. Mm. Varför känner de sig utpekade? Som, nu slog mig en tanke här. Anders Lindberg och de andra så att de vet att det är så. De vet att det är som du och jag säger. Islam är islam. Och om vi säger att de inte ska få tillåtas att utöva hederskultur, döda muslimer som lämnar islam, då är det ju inte islam längre, och då har inte de sin religionsfrihet. Så kan det vara. De har av en olyckshändelse snubblat över sanningen liksom i det. Men du, innan vi knyter upp detta blocket, ska vi ta en superkort vända om det här, de här tyska delstatsvalen i Thüringen och Sachsen. Vad gav de vid handen egentligen? Ingen? Jo, det här ska jag bara säga först, att det här är två gamla östtyska regioner, och de känner ju igen det totalitära på lukten. Det är därför de har röstat i mycket större utsträckning på AfD, Alternativ für Deutschland, än man gör i de gamla västtyska områdena. För att där är det bara, nej, vadå totalitär, det kan inte hända här, det är ju Tyskland. Så. De känner igen att islam är en totalitär ideologi. Så att AfD har ju legat bra till där länge i de här två, Thüringen och Sachsen. Men nu blev de för första gången största parti, och det var i Thüringen, och näst störst i Sachsen. Nu har det kommit fram lite olika siffror under dagen här, och att igår verkade det som att de skulle bli liksom tungan på vågen, men oops, de hade räknat fel, så de förlorade ett mandat i Thüringen. Ja, jag vet inte. Men det man kan se, som är förutom det här att det har gått väldigt bra för AfD, så har det också gått väldigt bra för ett alldeles nystartat parti som heter någonting med Bundes Sara Wagenknecht, alltså Sara Wagenknechts förening eller någonting så. Ja, ja. Hon är då före detta vänsterpartist
politiker, och hon tröttnade på att Die Linke, som deras vänsterparti heter, att de inte fattade problemen med invandring. Så för några månader sedan så bildade hon detta parti, och hon är ju supervänster när det gäller ekonomi och sånt, men hon vill ha slut på Ukraina-kriget. Hon vill att Tyskland ska sluta skicka vapen dit och pengar, och hon vill stoppa invandringen. Så att de som kanske så inte vill rösta på AFD, eller som motvilligt gjorde det, för egentligen är de mer vänster, de är inte konservativa, de röstade på henne, så hon har ju blivit näst störst på flera ställen här. Ja. Så, och då kan man tänka sig, men kan inte de här två partierna, ett högerparti som är mot invandring och ett vänsterparti som är mot, kan inte de liksom åtminstone samarbeta och försöka rädda det? Nej, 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 det går ju inte. Det vill ju inte hon ju. Ja, det är så, de har inte kommit dit här igen att rörelsen har nått dit där vi ändå är i Sverige, som du sa, med att SD har kommit in bland Tidöpartierna. Det vi nu ser i USA, att Robert Kennedy och Tulsi Gabbard går över till Trump-sidan och så vidare, därför att människor, det börjar mer och mer gå upp för många människor att vi kan inte hålla på så här med höger och vänster och sånt trams när vi befinner oss i ett sånt akut läge. Ja. Så att, man vi måste gå samman för att rädda landet, men där är då inte tyskarna ännu. Nej, men man kan väl säga som så här att det röstades friskt för betydligt mindre invandring i alla fall. Det är ju en klar och tydlig signal. Och så ska vi också säga att nästa år så är det då alltså val till deras riksdag, förbundsdagen. Och det här är ju, även om det nu är gamla östtyska områden, så tror jag nog att det här är en trend som kommer att slå igenom även. Och det gick ju uselt för sossarna. De sossarna plus de här vänsterpartierna som de styr ihop. Men jag tror de fick 13% i en av de här delstaterna. Helt sanslösa siffror. Så att Olaf Scholz, våra vägar får nog skiljas nästa år. Ja, men man ska ha det med sig också då att vi läser här bland annat på lite olika håll och kanter, YLE till exempel, att inget av de andra partierna vill ingå i något samarbete eller koalition med AFD, och i Thüringen klassar säkerhetstjänsten det av Björn Höcke ledda AFD som bevisligen högerextremt. Och ni ska veta att det pågår i olika försök i Tyskland att förbjuda AFD helt och hållet. Var de nu tror att de ska komma med det. För om de gör det, vad händer då med alla som sympatiserar med dem? Hur kommer de reagera om man bara förbjuder dem? De har ju en lag, en sån efternazilag, att nazistiska partier får inte lov att bildas. Så det är ju partier som har förbjudit, men de har ju haft kanske 1% stöd. Det här är ju ett jättestort parti som inte har någonting med nazismen att göra. Det är bara någonting man säger för att skrämma på. Men om de skulle förbjuda ett parti som får 30% av rösterna, nej, det tror jag inte ens att vänsterfolket i Tyskland, jo kanske de, men inte många andra. Ja, jag tror inte de tror och hoppas inte att de hade lyckats med en sån manöver, men vi får se. Ska vi ta oss över till då, apropå vänstermänniskorna, till sista blocket, huvudblocket, som heter vänsterfascisterna. Och detta har ju, som du sa inledningsvis, varit väldigt mycket på tapeten på sistone. Det har varit den ena skandalen efter den andra, inte minst det här incidenten i Göteborg mellan den här Christoffer Lundberg och Joakim Lamotte, där enligt Lamotte han blev misshandlad av Lundberg, eller kanske framförallt hans hejdukar. Och det har ju dykt upp rätt så mycket bilder från den här demonstrationen där folk har tydliga symboler, terrorsymboler och så vidare. Det var någon av dem som hade en tröja där det stod det var som en fotbollströja där det stod Palestine 7 oktober. Alltså en hyllning till liksom. Slakt av tusentals människor. Vilken fantastisk grej. Och då i lördags så tog Henrik Jönsson mycket påpassligt upp hela den här problematiken med vänstervåld. Och han menar på att vänstervåldet hotar demokratin. Och i det här klippet ni ska få se nu, som är ganska långt, men jag kunde inte slakta det mer, för då tappade man liksom sammanhanget,
så redovisar Henrik att det har varit rapport efter rapport, undersökningar från Brå och från alla möjliga som har visat att de vänsterextrema är många fler och mycket våldsammare än de högerextrema. Ändå tjatas det bara om nazister hela tiden. Ja. Hur kan detta komma sig? Ja, nej, men vi kollar på det klippet tycker jag. Förklarades redan år 2009 i Säpos och Brottsförebyggande rådets rapport våldsam politisk extremism. En av förklaringarna till att toleransen är större till vänstersidans våld kan också ha att göra med att grupperingarnas medlemmar har olika bakgrund. Det är vanligt att medierna och allmänheten enbart ser vit maktanhängare som onda. En stor skillnad är att det anses vara finare att vara anhängare till de autonoma, för då är man ju mot nazisterna. Rapporten visade även att vänstervåldet dominerade i 9 av 11 undersökta kategorier, ett resultat som Säpos dåvarande chefsanalytiker Ansa Hagström sammanfattade med orden: "Vi bedömer att de autonoma aktivisterna i dagsläget har en större förmåga än vit maktanhängarna att använda våldsamma metoder strategiskt och systematiskt." Denna slutsats bekräftades på nytt av Justitiedepartementets utredning Våldsbejakande extremism i Sverige, vilken år 2014 konstaterade: "Extremister inom den autonoma miljön framstår som mer våldsamma. Tidigare kartläggning visar att personer inom autonoma miljön i jämförelse med vit maktmiljön mycket oftare gör sig skyldiga till brott mot liv och hälsa i samband med manifestationer." Under Stefan Löfvens efterföljande vänsterregering beslutade man dock att sluta föra statistik om politiskt våld, vilket enligt forskaren Helene Lööw innebär att debatten om politiskt våld nu istället förs utifrån en känsla. På frågan om det nazistiska våldet växer i samhället svarar hon: "Det vet vi inte riktigt. Växer det därför att medier rapporterar mer om det och skapar en sådan föreställning? Eller växer det reellt? Det blir ett exempel på en tendens som är grundad i en känsla, därför att man läser mer om det i tidningen just nu." Och omedelbart efter anklagelser om vänstervåld i en pro-palestinsk miljö väljer kvällstidningen Aftonbladet, lika påpassligt som talande, att lägga ut en veritabel bombmatta om nazister. Ledarredaktionen menar att nazisterna har hållit på för länge. Nyhetsredaktionen visar nazister som poserar med automatvapen. Man lyfter fram nazisters chattmeddelanden, nazister som förnekar förintelsen, nazisters hotfulla ord, nazister som tatuerar Hitler. Och på kolumnplats förmanas läsarna att inte underskatta nazisterna. Allt våld är naturligtvis förkastligt, oavsett varifrån det kommer. Det är däremot anmärkningsvärt att den politiska vänstern gång på gång på gång lyfter fram ett par hundra sinnesförvirrade nazister, samtidigt som tusentals målinriktade aktivister varje vecka står och sjunger allsång om folkmord på våra gator och torg. För den stora skillnaden mellan vänsterns och högerns odemokratiska tendenser handlar inte om vem som har slagit vem i offentligheten, utan om det politiska inflytande som våldsbenägna grupperingar har på samhället som helhet. Och i detta avseende är skillnaden mellan högerns och vänsterns våld stor, vilket även rapporten från den tid då politiskt våld ännu statistikfördes konstaterade. Inom vänstern är de välutbildade och nyfikna. De har snokat runt mycket och lärt sig massor om samhället. De har stort stöd hemifrån för vad de gör. På högersidan finns det ofta separerade föräldrar, ingen närvarande pappa. De är ensamma, övergivna och lätta att fånga upp. Vänsterns våld däremot både utövas, döljs och försvaras djupt inne i Sveriges centrala samhällsfunktioner.
på universitet, inom public service och på olika typer av myndigheter. Etablissemangets kultursidor, journalister och opinionsbildare har i allmänhet ett gott öga till vänsterns våld och finner därför ständigt olika anledningar till att försköna, relativisera eller till och med berömma deras våldsamma kamp. Och det är detta som gör vänsterns våld till det större hotet mot svensk demokrati. Ja, mycket, mycket bra sammanfattat av Henrik Jönsson. Och det är ju det att det är ju nazisterna är de ju helt besatta av, som han säger, ett par hundra sinnesförvirrade människor, en bra beskrivning. Mm. Men det är också det har ju då varit Sverigedemokraterna. För de är ju nästan nazister, inåt inne är de nazister, men det är så va. Medan man, och har då ställt krav, jagat Jimmy Åkesson, jagat. Så de införde flera år sedan en nolltolerans mot rasism, vad den än är för slags rasism. Och de har kastat ut folk till höger och till vänster, vi tycker de har kastat ut för många, men i alla fall. Det har de ju gjort därför att medierna har krävt det. När har medierna krävt att en av alla dessa våldsamma vänsterpartister, alltså folk med uppdrag i kommuner, till och med riksdagen, när har medierna startat ett drev? När har Nooshi Dadgostar blivit jagad med mikrofonen? När ska du kasta ut? Varför tillåter du det här våldet inom ditt parti? Ska du dra ett av de mer extrema exemplen, den här stollen från Landskrona? Vad är storyn där? Jo, Ali Hadros, han är då vänsterpartistisk kommunfullmäktigepolitiker och han har då arrangerat sådana här Palestina-demonstrationer. Och han har spridit en massa saker. Han har spridit judehat. Han har hyllat terrorister. Och detta har då Sydsvenskan, HD och Sydsvenskan, det är ju samma tidning numera, men det är väl egentligen HD-journalister. Landskrona är ju inom HDs område, Helsingborgs Dagblad alltså. Och de har då liksom avslöjat detta. Och när de gjorde det för några dagar sedan så sa han då först: Ja, nej, jag hoppar av och så. Nu har han ångrat sig, han vill inte alls hoppa av. Och du vet, alla andra är ju liksom, moderaterna är upprörda och alla är upprörda utom Nooshi Dadgostar. Hon säger ingenting och det är ingen som tvingar henne till mikrofonen heller. Nej. Ja, det är helt häpnadsväckande faktiskt. Deras parti, det är Moderaternas partisekreterare, tycker det är helt förfärligt. Centerpartiet är jätteupprörda. Ja, som du säger, egentligen alla andra partier undrar vad tusan är det som pågår. Varför tar inte Nooshi tag i det här och liksom börja städa upp? Och det enkla svaret, Ingrid, är väl att för att hon inte behöver. Ja, men också för att det skulle vara dåligt för hennes väljarsiffror. Vi kan läsa Skogskär i bulletin. Rubriken är: Vänsterpartiet lever högt på den importerade antisemitismen. Bakom Vänsterpartiets välputsade antirasistiska fasad döljer sig ett parti genomsyrat av antisemitism. Oturligt nog för partiledningen blir sprickorna i fasaden allt tydligare. Och det är ju precis så det är. Vi såg ju i Malmö, där förde de till och med kampanjer på arabiska och liksom flörtade öppet med muslimerna. Och de tog ju massor med väljare från sossarna. Så att hon tycker nog att det här är lite jobbigt och så, men hon vill fördöda och pina, inte bli av med dessa röster. Så hon accepterar vad som helst, för hon behöver ju inte kasta ut dem, för medierna är inte på henne. Nej, precis. Och där spelar det ju in i allra högsta grad som Henrik Jönsson är inne på, som han berättar om, att toleransen för vänsterextremism är skyhög i Sverige egentligen, jämfört med motsvarande dit och på högersidan då. Och just där att olika typer av antisemitism behandlas olika. Om vi bara tar det som exempel, det finns ju andra problem också. Alltså,
samtidigt som man håller på och tjatar om det här med nazister som är som sagt var kanske ett par hundra förvirrade människor då, och nazister, nazister, och det hemska med nazismen måste väl ändå vara liksom folkmordet på judar och så vidare och andra minoriteter och hur de är, eller kan man tycka, men det är tydligen inte viktigt när det är vänster extrema eller vänstermänniskor som ger uttryck för samma tankar om judar som nazisterna gjorde. Absolut, men då är det ju det att då ses ju Israel som förtryckaren av palestinierna. De flesta israeler, inte alla, men många av dem ser europeiska ut, alltså de är vita, medan palestinierna är bruna. Och där vet vi redan det. Och då är ju Israel förtryckaren och palestinierna är de förtryckta. Och de förstår ju inte att de själva går på samma myter som tyskarna gick på. Om att judarna styr världen och det är de som ligger bakom prostitution och du vet, allt det här liksom. Det är ju precis samma sak här. Men nu tycker de att nu är faktiskt judarna skyldiga. Nu är de faktiskt skyldiga för att de förtrycker palestinierna. Och jagat bort dem från deras land. Nej, det har de inte gjort. Det fanns aldrig något Palestina. Det finns inget palestinskt folk. Det är skapat av, vad heter han nu? Yasser Arafat. Ja. Men de är så inne i detta. Och det är så många som... Alltså de... Det är klart att om journalisten hade ställt dem till svars, hör du inte att du använder samma argumentation som Hitler gjorde. Men de behöver, ställs ju aldrig till svars, så därför kan de ju bara sitta som den här Andreas Malm som också är med, inte med röst, men man såg honom i bilden här, Lunda, han är ju anställd på Lunds universitet. Han säger ju fullständigt groteska saker om judarna och liksom, ja... Han säger inte utrotas, men det är väl det han tycker. Liksom. Det, och det, har, det, ja, det, det är det som är det jobbiga. Alltså, det har inte bara ätit sig in i partier utan in, och medierna, utan i akademin, på universiteten. Mm. Och så har vi slutat, Stefan Löfven slutat till myndigheterna att de inte fick föra statistik på politiskt våld. Bara hur många, men inte vilka som är från vänster och vilka som är från höger. Där vill jag hävda, Ingrid, att problemet står att finna mycket i vänsterideologi överhuvudtaget. Det här, deras grundläggande inställning är att våld och förtryck av olika slag är helt okej som politisk metod. Mm. Är du med? Alltså de har den här totalitära inställningen. Så är det så att man måste slakta civila och så vidare, ja men då gör man det. Kolla på Stalin. Hur många var det som... Hur många mördade han? Vad var det? 80 miljoner? Eller, alltså... Betydligt mer än vad Hitler där mördade. Alltså... Ja, men det är det. Samtidigt, för den goda sakens skull. Samtidigt som de är liksom... Åh, nazisterna är hemska, de vill döda folk. Jaha, fast ni gör ju det. Nej, men vi gör ju det för den goda sakens skull. Ja, men nu börjar jag nästan tänka att är det så att de är rädda för konkurrens i själva verket? Det är inte så att de hatar nazister så mycket, utan det är bara att det är en konkurrerande totalitär ideologi. Ja, jag tror inte de upplever någon konkurrens. Slå sig av tanken nu. Alltså nazister, jag menar, jag har sagt det många gånger, men nu var det nu länge sedan jag sa det. Om inte NMR hade funnits så hade sossarna skapat dem. Det behövs en sån organisation som man kan skrämma här och fru Svensson med. Och jag menar, de delar, för 10 år sedan var de rätt så, de var mycket ute och demonstrerade och de gick till och med några terrordåd mot någon flyktingförläggning och så. De var inte så lyckade i deras ögon. Men sen så splittrades de ju i 2 stycken organisationer och nu hör man ju inte ett pip från dem i princip. Ja, det var någon liten demonstration under Pride i Stockholm tror jag. De är inte ett dugg rädda varken för konkurrens eller för att de ska bli ihjälslagna eller att nazisterna ska bestå. Det är bara det att man behöver dem för att skrämma folk med. Skrämma dem till lydnad och tänka att alla som är mot nazister är ju goda. Okej, fast han slog ihjäl en massa människor. Han planerade terror då. Och då vi har vänsterpartiska riksdagsledamöter, Momodou Jallow, som jagade mig i Malmö och ville slå ner mig. Ja, fast de är mot nazister och du är väl nästa nazist. Alltså. Mm. Mm.
Ja, lite stryk hade du väl kunnat tåla, Inger. Men du, jag tänkte vi skulle börja småknyta ihop säcken här nu med ett ja, roligt, tragikomiskt klipp från Malmö kommunfullmäktige. Apropå det här hur kommunisterna använder nazistspöket i alla möjliga och omöjliga faktiskt sammanhang. Det ni ska se är ett klipp här från Malmö KF då, som sagt med Shoan Shattuck från Vänsterpartiet. Shoan Shattuck är kanske känd för en del av er för att han för några herrans massa år sedan, det var väl typ en 10-15 år sedan minst, Ja, ni köper. blev knivhuggen av nazister. Det kom ju sen fram att alltså han tillhör de här mer hårdföra med extremvänstersupportrarna inom Malmö FF. Och det blev något bråk där då på Möllevången. Det dök Ja, det upp var en ju så. massa. Det var ju inga nazister, men det var väl folk som var nationella som hade synts på en krog på Möllan, och Möllan är liksom Deras vänsterns område. område, Så det var precis. Shoan Shattuck och hans kompisar som attackerade, alltså smög sig på och började banka ner dem. Men det var Shoan som blev svårast skadad, så därför var det ju synd om honom. Han var ju den som gick till attack först, men nej, han blev ju väldigt svårt skadad. Kämpa Johan hade man som hashtag då, bland annat Malmö FF visade upp den och sådär, alltså fin människa. Och de där, för övrigt vad jag minns så var de ju, alltså de vänsterextrema var ju typ 20 stycken och de här påstådda nazisterna var två eller tre tror jag. Så att, men okej, så blev han känd och sen blev han kommunpolitiker. Och nu så har Sverigedemokraterna Malmö lämnat in ett förslag om att vi ska resa en staty över Bosse Larsson som är Malmö FFs, en av våra mest fantastiska spelare genom tiderna, som var kung i Malmö FF, kung i landslaget, en mycket speciell människa, mycket folkkär i Malmö. Och det skulle man ju kunna tycka skulle vara helt okontroversiellt. Alltså, här borde man kunna, han dog ganska nyligen för något år sedan. Och sådär. Det är ett förslag som man borde tycka att Shoan Shattuck trots allt skulle kunna ställa sig Ja, bakom som om den han nu gillar MFF. Malmö FF. Ja, som den MFF han är. Och jag menar, Bosse Larsson är ju på inget sätt en kontroversiell figur. Men det han har problem med, det är ju att det är SD som har lagt förslag. Ni ska få se ett klipp här. Det är helt bisarrt. Alltså, det här är liksom svenska politiker i Sveriges tredje största stad. Han beter sig som en barnunge i Sandlådan, och stackars Magnus Olsson som för SDs talan. Han försöker ju liksom, men hallå, vad är det här för, ja, ni får kolla själva. Varsågod. Yes, tack så mycket. Det finns en del saker att säga kring den här motionen och vad det gäller synen på historia och vilka som har rätt att göra anspråk på den. Min kommentar handlar också om offentliga ytor, på vilket sätt och vem som hjälper till att fylla de rummen eller platserna. Och för att kunna göra den bästa liknelser och jämförelserna, det så vill jag prata om under den tiden som vårt grannland Danmark ockuperades. Där det då var som tuffast i våra områden i Europa, så var Malmö FF samtidigt också inne i ett guldår, som det visade sig vara. För att i ett 40, 40, 43, 44, 43 är det när man påbörjar guldåret och sen vinner guldet 44. Då hjälper vår ordförande till och organiserar en räddningsaktion av 7200 judar från Danmark. Bara 700 av dem är då plus 700 icke-judiska anhöriga. Denna insatsen som Erik Persson, hövdingen och Malmö FF är med och gör, räddar livet på hundratals människor och tusentals människor som kunde bli Malmöbor och skåningar istället. Vi får komma tillbaka till bussen. Ja, det gör jag absolut. Motståndet mot nazismen är en stark och stolt ryggrad av klubben. Detta har definitivt med vår motion avsändaren har för bakgrundshistoria och hur pass magstarkt det är att man då använder Malmö FFs
namn och vill komma med initiativ kring Malmö FFs stolta historia som Bosse var med över under sin tid under Erik Persson och vem Erik Persson var. Så starkt avslag på den här motionen. Vi måste hålla oss till motionen om staty, skop och Bosse Larsson nu. Magnus Olsson har replik. Varsågod. Ja, jag måste ju självklart få bemöta detta. Om man kan blanda in nazismens fruktansvärda brott när vi står här nu och vill hylla Bosse Larsson. Det är ju riktigt sjukt. Jag vet faktiskt inte om du behöver lite hjälp, Johan. Du mår uppenbarligen inte riktigt bra. Å andra sidan så kan du ändå prata historia, så kan vi prata nutid. Senast idag skriver Sydsvenskan om vänsterpartister. Hur deras antisemitism sprids. Politiker i Landskrona, politiker i Malmö från Vänsterpartiet, vice-ordförande som är antisemit och Sydsvenskans avslöjning. Det Hans vill ha den här typen av debatt. Ja, vi vill hylla Bosse Larsson. Du smutsar ner hans minne nu i detta show. Förstår du inte det? Nu vädjar jag till er båda att inte gå vidare i den här debatten utan låt den handla om Bosse Larsson och statyn. Johan har en medlem. Yes, än en gång. Ett parti som Sverigedemokraterna så som sent som december 2022 kallade Malmö FF för ett mobbgäng. Ett gäng som mobbar. Vi stoppar. Nej, men seriöst. Det här handlar också om Malmö FF och Sverigedemokraterna i Malmö. Vad yrar han om? Jo, han vill hylla Bosse Larsson och då börjar han yra om nazismen och så försöker Magnus, och han får, som ni ser, han pratade mycket, mycket längre. Han pratade, det här är mycket som är bortklippt här om hans yrande då, va? Så fort Magnus försöker föra, Olsson då, försöker föra samma typ av argumentation tillbaka, att ja men ni då, era antisemiter som ju är aktiva idag, så ni har ju jätteproblem, då blir han avbruten direkt av ordföranden där. Så att så går det till. Och notera nu gärna att han står där, det är en av Malmö kommunfullmäktige, och han har shorts på sig. Jag tycker det är för bedrömligt, men jag har fått höra från SD-fåglar att det är ganska vanligt att vänsterpartisterna är medvetet sjavigt klädda i trasiga skitta kläder och de är okammade och annat, bara för att visa liksom vilka rebeller de är. Så här, jag skiter i att man ska liksom vara lite... Ingen som helst respekt för uppdraget. De är folkvalda. Och där står han, det dummaste av allt är att han är ju super-MFF-are. Men han är mot förslaget om en staty på Bosse Larsson. Därför att det är SD som har lagt det. Och så bär han då yra om räddningen av de danska judarna. Alltså vad har det med SD att göra? Men han måste ju leva kvar i det att SD är nazister. Och därför de vill ta äran åt sig. Fast de är nazister, men de vill ta bort den smutsen genom en staty av Bosse Larsson. Så går han emot vad jag antar är hans egna intressen att få en staty på Bosse Larsson. Ingrid, nota bene att han skänker inte en tanke till varför judar inte vill vara kvar i Malmö nu längre. Nej. Det har han ju ingen nytta av. Han vill inte ha judar i Malmö. Nej, det tror jag inte. Då vet ni i alla fall lite mer om hur det ser ut med Vänsterpartiets argumentation och deras galna lokalpolitiker och även riksdagspolitiker. De brukar säga att SD inte är ett normalt parti, men jag skulle vilja hävda att Vänsterpartiet är inte ett normalt parti, Ingrid. Nej. Inte på något sätt. Nej. Och de kan fortsätta vara det därför att journalisterna inte gör sitt jobb. Och kom ihåg Jenny Josef som berättade i en intervju för ganska många år sedan nu att alla kollegor blev jätteglada när han hade gjort ett program där han granskade högervåldet, nazistvåldet. Vad bra han var. Så gjorde han ett program där han granskade vänstervåldet, Revolutionära fronten och alla deras attacker. Nej men, varför gör du så? Varför gör du det i vårt parti? Sa journalisterna på SVT i Göteborg. Skamligt och helt sjukt. Men man ska inte också, jag vill bara snabbt säga det. Det framkommer ju där i Henrik Jönssons inslag att det finns ett klassperspektiv här.
det är framförallt white trash som dras till liksom NMR och liknande ja. Organisationer, medan de här unga människorna som dras till vänsterextremismen är övre medelklass. Från intellektet, från akademiker, familjer och så vidare. Så den aspekten ska man ju inte helt bortse från heller. Att det finns ett... Och ironin är att vänstern påstår sig företräda arbetarklassen. Ja. Så jag bara... Det är väl ingen i arbetarklassen som röstar på dem längre. Och så jag tänkte på en sak också, det här att liksom det högerextrema våldet kallas då nazistiskt. Och det är det väl i och för sig, för att det finns ju inga andra på högersidan. Nu menar inte jag egentligen att de är på vänstersidan, det heter nationalsocialister, det finns inte mycket höger över det, men strunt samma. Men att vänstersidan då kallas autonoma, som är ett sånt där, jaha, vad betyder det? Det är liksom, ja. Ingen kan egentligen fylla det, men alltså de hör egentligen inte till någonting, det är bara liksom människor, det är ingen slump att de kallas autonoma. Nej, det är det inte. Inget. Nu är det dags att knyta ihop vår säck. Kom ihåg våran kampanj för att nå 10 000 prenumeranter innan årsskiftet. Prenumerera på Hopp för Sverige. Vill ni hjälpa mig och Ingrid att fortsätta vår Sverigeredande opinionsbildande verksamhet, så är vi väldigt tacksamma om ni går in på ingridochmaria.se och stöttar oss med en slant via bankgiro, Swish, Mida, Link, knapp eller Donorbox. Nu får jag säga en sak innan du säger farväl. Att jag pratade med någon tittare som sa att ja, men hur många har ni egentligen som lyssnar på? Ja, sa jag, på Twitter eller på YouTube ligger vi väl nu på 6-7 tusen per avsnitt. Vi tror ju att det egentligen är många fler, men att de trycker ner våra siffror. Men till det ska ju läggas Podbean och Spotify och Rumble och numera även Twitter. Ibland får programmen hela 5 tusen tittare på Twitter. Så jag skulle säga att vi snittar någonstans 15-20 tusen per program. Mm. Så låter det inte nedslås av att vi inte har så höga siffror på YouTube. Nej, precis. Det är bara en av många kanaler vi har. Och det är väldigt många av er som lyssnar på er på jobbet till exempel. Mm. Lyssnar på oss på jobbet. Och då kanske man väljer de här ljudpoddarna som går ut via Spotify och Podbean och sådär. Så det är, men hur som helst, det är ändå bra att om vi kan komma upp ännu lite mer på YouTube, för det är en kanal som väldigt många använder och som är, man kan tycka att bojkotta de idioterna då, de är bara håller på med censur, men det är inte så lätt. Vi var ju helt avstängda från YouTube ett tag och det var inte till att leka med, alltså med vad det gäller genomslag. Det blir väldigt tufft. Så att, som sagt, stötta oss om ni kan, så kämpar vi vidare, kära vänner. Om ni vill så ses och hörs vi igen på torsdag som vanligt med Nyhetsveckan, och fram till dess ha en fin vecka och Gud välsigne. Gud välsigne. Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. På 151 dagar. Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. If you look at what's happening last night in Sweden. Sweden! Who would believe this? Sweden!